Hej, välkomna till ett nytt avsnitt på YouTube. Idag är jag med Tandalen igen och vi går in och kör online på Garry's mod, eller hur? Ja. Och wow, shit, det kom en. Nej, nu brinner jag. Och jag jag hade lämnat mitt liv. Där dog jag. I alla fall, idag tänkte vi köra lite Garry's mod och lite moddade vapen och köra på en online server, eller hur? Ja. Var är du? Där. Stanna. Alltså nej, hon dörar mig. Han dörar mig med. Go with the flow. Vi dörar de här personerna, de är dumma. Nej! Jag missade lite. Nej, alltså du får inte göra så att jag börjar brinna. Det finns det bilar. Va? Ja, det finns det. Oh shit, alltså vad många. Vänta. Hur satt du ut den där? Hoppa in! Vad kul! Alltså din näsa. Kolla här! Du satt ut den där? Jag har bara satt ut den. På fordon eller? Ja. Åh, oh, kolla! X2000 tåg. Oh shit. Kom med, hoppa in! Det var hittade du det här? Nu håller du på att skjutsa mig. Men. Eller, just jag sa att du... Jag har inte glömt att säga en sak. Att jag sa typ så att du mick. Eller? Ja. Eller jag har, i förra avsnittet så sa jag, jag har gaming-hörlurar. Ja, och det har jag också. Och då pratade inte jag i micken. Alltså, konstigt. det ser ut som en bokstav. Men hoppa in i bilen. Okej. Är det jag bara när du är ung? Alltså vi bara... Shit! Det var roligt. What? Alltså ditt ansikte. Jaha, jag hoppar bak. Yeah! Nu dör jag det. 1, 2, 3. Nej, det gör inte. Hallå? Hallå? Hej då. Nej, det är för mycket saker i denna värld. Man kan inte spåna någonting. Kan man inte? Nej. Dåligt. Jag kan spåna lite saker. Jag har tänkt det så. Men du? Ja? Jag ska säga, du hoppa in i den här bilen. Nej, jag kan inte sätta ut någonting. Hur ser jag ut? Det ser ut som en... Jag vet inte, men... Jag räddar dig. Det känns som jag typ... Att jag du är kung. Jag bara puka på mig. Jag bara... Annars dör ni. Jag bara ska... Dörren? Oh shit. Aj! Vad gick du? Sluta nu, Katerin! Jag bara... Han rörde nu med ett lasersvärd. Nej. Det är min bil. Var är den? Här. Aj. Jag
Här är min bil. Ha. Men om kolla på mig. Eller... Det är det långa. Hoppa in i den här bilen. Nej, jag kan inte sätta ut någonting. Jag kan. Haha. Var är du? Jag åkte precis ner. Jag är den långa limousinen. Alltså, hur sätter du ut saker? Hoppa in. Alltså, vad är det här för någonting? Det är en limousin. För mig är det mode typ. För mig är det bokstäver som du sitter i. Hoppa in. Eller så jag error. Jag kan inte hoppa in. Ja, du kan bära mig i alla fall. Jag slänger upp mig i luften. Vänta, jag ska bara... Nej, jag kan inte flyga. Nej, alltså det går inte att slänga dig. Det går bara att göra så här. Så. Men är det dags att nöja oss där eller? Från videon? Nej. Det här är jätteroligt. Du, kolla här. Nu ska jag skjuta upp den skjuta bort den jättelångt bort. Kolla här. Kolla här. Golv. Oj. Oj. Det var... Alltså, det var... Vänta, kolla här. Nej, jag vill skjuta. Okej, ta en då. Här. Oj. En till. Oh shit, vad många bollar det studsar där borta. Alltså det stod ut som att du sköt igenom. Det såg ut som att du sköt igenom mig. Stå still lite. Okej. Ska jag ta fort? Shit, vad det flög. Det är bara... Det visste jag faktiskt redan. Wow! Kom det någonting? Där står du. Åh! Sluta! Oj! Sluta! Blir du ledsen nu eller? Jag har aldrig död av mig. Sorry. Wow! Hej. Headshot. Wow! Oh shit, vad min svarta sak är. Nu ska jag döda dig. Ah, shit! Ah! Ska det här vara allt för den här videon eller? Den kom ner till mig. Okej. Kolla min coola loss, svärd. Headshot. Shit, vad nära. Men nu ska vi börja nöja oss där med videon. Ja. Okej, ni får jättegärna tumma upp videon och kolla in hans kanal. Och jag... Stanna, Jakob, stanna! Ja, jag länkar den beskrivning hur det stavas. Om ni inte vet vad den heter. Men stå still! Ja, den heter The Smoke Talk, eller hur? Så ses vi nästa dag nu, helt enkelt. Hejdå! Åh, jag stod aslångt bort. Tandavlen, säg hejdå! Hejdå!